Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka, skulle du då vilja leva imorgon som du lever idag? Sen skulle du inte redan i dagens frälsning bejaga? Oh. Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka, prata med varann om många saker. Vi pratar ofta vind och väder och hur vi mår. Livet har så många stora frågor, och en av dem vill jag ställa om jag får. Att Jesus snart ska komma. Nu har Israel fått sitt land som Gud har sagt. Snart har alla folk och länder hört om Jesus. Då ska han komma i sin härlighet och makt. Jesus är Guds son, och du förstår det var för dig han gav sitt liv. Varför inte redan nu hans namn bekänna? Då blir du frälst och räddad medan det är tid. Det är sant.